Det är kul att få vara med kunden på deras resa mot deras nya hem. Ge dem tips och vägledning på vägen. Jag heter Cecilia Andersson och jobbar som inredare på Skanska Nya Hem. När vi tar fram inredningen så tar vi såklart hänsyn till huset, hemmens planlösningar, men framförallt vem vi tror kommer att flytta in. Vi ser också såklart till var huset ligger, Malmö, nära slottet, parkerna och närheten till havet. Allt detta väger vi in samtidigt som vi vill att inredningen ska bli så modern och tidlös som möjligt. Känslan vi har försökt skapa är en lugn oas nära till stadens hjärta. Öppna planlösningar, stora fönsterpartier som gör mycket ljus och fantastisk utsikt. I hemmen har vi skapat en lugn, stilren bas med ljusa väggar, sober trägolv, ljusa kök med släta vita luckor. Bänkskivan har vi gett en känsla av betong. Många önskar säkert ännu mer förvaring i köket och då finns det i vissa av hemmen möjlighet att välja till en köksö. Där får du inte bara förvaringen, du får även större arbets- och serveringsyta. Sen blir det ju en naturlig plats att umgås vid. Köket blir ju ofta lite av en samlingsplats i hemmet, så därför ligger det i anslutning till de andra sociala ytorna. Vill du skapa din egen prägel kan du ju välja att byta ut exempel golvet, köksluckan. Det är ju förändringar som gör stor skillnad i uttrycket i lägenheten. Sen kan du ju välja att byta ut bänkskivan, kakelklinker, sätta färg på väggarna. Det är bara några exempel på de tillval som du kan göra för att göra hemmet unikt och bara ditt. Sen får du inte glömma bort att du skapar ett hem att trivas i. Med hjälp av dina egna möbler och rätt belysning. Det ska vara lätt att kunna anpassa sitt boende och göra det till sitt. All inredning i Citadelskajen är givetvis svanenmärkt. Det är ju någonting som vi på Skanska är väldigt stolta över men också ser som en självklarhet. Vi vill hjälpa dig att göra ett enkelt miljöval. Det som jag gillar bäst med hemmen i Citadelskajen är ju de stora balkongerna och takterrasserna. Jag kan se framför mig att man kommer hem efter en stressig dag, går ut på sin balkong och njuter av utsikten. Läget som Citadelskajen har är ju helt fantastiskt.